Jag är naturligtvis otroligt stolt och tacksam över att en av världens absolut mest begåvade fotografer lägger så mycket tid, energi och engagemang på den här frågan och på den här utställningen. Och då om du tittar in i kameran. För många är det som hände för många decennier sedan väldigt avlägset, och det här sätter in det i vår tid och i vår tids konstform också, som idag till exempel med fotografi, så jag tycker det är otroligt bra. Jag har ju fått, liksom alla andra här, lite smakprov på vad utställningen kommer innehålla, och det ser oerhört vackert och smärtsamt ut. Vem är det där då? Ja, det är jag. Stilig kvinna. Ja, just för att de kommer så nära de som Mikael Jansson har porträtterat, så ger det ju också en väldigt god grund för att börja ta diskussionerna i ett klassrum eller i en annan samling som tar del av utställningen. Det är så få överlevare kvar som själva kan bära vittne om det fruktansvärda som hände under förintelsen. Det som ingen någonsin kan eller ska glömma. Så enkelt är det. Och vi har lätt att glömma. Men det är desto viktigare att det finns de som fortfarande kan och vill och orkar berätta. Jag vill bara tacka alla er för förtroendet att jag kan få göra det här.